Okej. Och jag är påsa rossa. Jag rider. Oj man. Och han bär påsa. Stackar. Stryp mig också! Okej, jag ska hålla. Jag håller. Känner du att det är syns snart? Nej, jag har lång tröja. Okej, det sitter inte bra. Okej. Det ska stå bra. Okej, jag ska lägga väskan Och den har ramlat. här. Skulle du inte bära mig? Strypa mig, du stryper. Nej. Nej, du ska sitta bra. De måste ju stå någonstans. Du stryper mig. Jag fortsätter äta. Kolla flygorna då. Jag vet, men inte det. Vad stadig du vill ha? Jag kan inte sänka på den. Med 20 spänn. I Coop säljer jättemycket. Så är det. Varför inte till mig? Vad är roligt ut som video istället. Om jag hade haft en iPhone så hade jag kunnat se mig själv. Vad gör du? Vet du vad? Jag fångade dig när du rättade mig. Exakt en timme. Det var helt grymt. Nu ska vi in till bilen. Jaha, och sen? Och sen? Kolla den. 8 kronor. Nej, tack. Reser. Så. Nu gör den. Vad nytt ämne. Radera. Freja. Vadå? Men sluta, hallå. Lägg av. Oj. Varför? Nej. Varför? Nej. Okej, kompis. Hej,